Gott nytt år, antar jag. Eller? Innan vi kör igång den här videon så vill jag bara säga att den är 20 minuter lång. Vissa säger att de vill ha längre, vissa säger att de vill ha kortare. Men är den för lång, då får ni dela upp det helt enkelt. 5 minuter, lägg bokmärket, 5 minuter, tills ni har sett den helt enkelt. Allt material är en hel månads material från Hastings. Så jag har försökt göra det bästa jag kan i alla fall. Om ni inte redan prenumererar, var snälla och hjälp mig. Så jag når 100, så jag får ändra mitt namn och göra någon dum challenge. Vi ska ha någon 100 subs challenge, vi vet bara inte än. Kan bli 100 munkar, jag vet inte. Ni får rösta. Ja, ni får välja. Sen sitter vi och tänker på andra idéer. Så här, bonusvideos kanske. Typ en Q&A, vem vet. Det kanske blir lite mer spicy frågor. Vad vet jag. Men utan att säga något mer, så kör vi den här vloggen då. Välkommen ett, två. Alla våra bestick och glas och grejer. Spegel. Jag har stol till mig. Ja. Björn, det var. Nu sitter vi ute i buschen. Ja. Nej, men jag tänkte på öppningen. Ja. Och där fick alla bevittna ännu en gång när du nyser tre gånger. Mm. Hallå. Hej. Lite fancy ser att vi går hit. Japp. Han hade ingen bra sig. Nej, jag tänkte vilda nog. Bara komma bara. Fint. Vad ska vi göra idag då? Berg. Det är berg idag igen. Vi ska gå på biljakt. Sen känns som vi behöver hitta bil snart. Här kommer vi ruttna nästan. Ska vi köpa en campervän eller bara en bil man potentiellt kan sova i? Jag vet inte. Potential att sova i. Volvo V70. Nej, alltså, vi behöver ju bara en bil att transportera oss i. Och om det skiter sig så kan man sova i den. Hade varit främt att ta ner en apelsin från det där trädet. Men jag vågar inte. Om man har ett apelsinträd där borta man får plocka. Det är bara att den är 10 mycket hög. Nej, låt oss äta i fler för fan. Jag har inte käkat glass på jättelänge. Vi har tänkt att dra en buss till Napier för det finns ingenting att göra i den här stan. Jag har glömt bort hur man äter glass. Men vi vet ju heller inte vad vi ska göra här. Vi är bara här för att det är någonting att göra. Har du någon uppdatering? Nej, vi vandrar runt här och bara utforskar och dricker iskaffe. Jag skulle ha en iskaffe. Men här heter det något annat. Iskaffe... Ja, det är nog krämigt med grädde på. Det är ingen fitness här liksom. Oförklarligt, för det smakar grädde. Ja, du tog ju bara grädde. Jag tog ju inte en iced grädde liksom. Jag tog ju en iskaffe. Jag är så här glad men ändå besviken. Jag vet inte hur man förklarar det. Det börjar bli dags att tänka på hälsan. Vi sitter och bättrar på brännan förresten. Känn ut den här jävla. Fan, varför vi alltid ska upp på berg varenda stad vi besöker. Det är vad som andra kör. Gå runt, dricka kaffe, gå upp på berg. Vi har gått över till en lite mer swaggigare stil nu. Fanny pack, tröjan på sidan. Chips, titties on place. Där Andreas. Jag vet inte om gräddkaffe var den bästa uppvärmningen till det här. Var du förbränt eller? Det var jag säkert inte heller. Nej. Nu är den igång och filmar. Men du har inte varit uppe på tre dagar? Fyra dagar. Fyra, fem. Ja, efter fyra, inte tuffa men tråkiga dagar. Tunna ut kiwi växter där ju så här. Det är inte jobbigt för fem öre, men det är tråkigt så bara utan helvete. Man står bara och tittar upp och bara plockar. Jag kanske tar med dig imorgon så ni får se. Jag gömmer kameran lite. Vi tunnar bara ut grenar så att de inte går sönder så inte för mycket kiwis på grenen. Nej, för att de andra ska växa större. Ja, någonting. Vi gör någonting. Nej, men vi har bestämt oss för att kanske inte göra det här i tre månader sträck, men vi vet inte. Ja. När ni ser det här då har jag kommit väldigt långt i mitt redigerande, för jag ligger efter som fan. Jag sitter fortfarande och redigerar Auckland liksom. Ja.
Nej, men vi beställde pizza i alla fall. Och jag fick en gratis pizza för han som levererade pizzan var 3 minuter försenad va. Vi kanske syns imorgon på morgonkvisten där vi sju snåret. Idag hade jag tänkt att smuggla med er in till farmen. Och så får ni se vad fan vi gör för något. Jag vill skörda kiwi. Det är skitbra. God morgon, mig. Filmen. Hej! Hallå där! Då har vi köpt en bil va? Nu jävlar. Får se den senare. Men jag har kört runt den här. Men nu är det Addis första gången att kör på fel sida av vägen. Och ratten är på fel sida också. Och blinker sen är på fel sida. Det är nog det störigaste. Ja, det här blir spännande. Dör vi så dör vi. Och bunk in i den. Oj, oj, oj! Vad fan är det här? What the fuck? Hej! Precis, att Binky sitter här alltså. Såja! Åh jävlar, det här är oäckligt! Inviga kopphållaren. Monster för pojkarna. Det är inte svårt att köra på fel sidan, men f***en vad det känns konstigt alltså. Vi har köpt en Mitsubishi. Man ville ju köpa en Volvo, men ja. Jag såg en Saab också, men jag orkar inte laga turbos på resan. Jag tänkte, ni har ju sett att vi har köpt en bil. Aldrig visste hur den ser ut ju. Ni är redo för en riktig pärla. Säg hej då till diamanten. Jag skulle säga att det var ett jävligt bra köp det här. Ska jag fixa centrallådan? Andrea, kolla in där. Fantastiskt. Oj, jag fick sluta jobbet lite tidigare. Ja, det passar vi på att åka varje på en gång. Då går vi på GoPro-fäste, snus. Jag ska ha ett fäste till den här lilla makapären så att ni kan få se ut när vi kör och se oss när vi kör. Och... ja. Nu kör vi till Nya Zeeländska Eleganta. Det gör vi. Ah. Jag har inte förlorat körkortet redan, men fan. I rondellen tar du andra höger. Då har vi en apier av någon anledning. I saw from the Miss Paris. Thank you. Thank you. Good one. Jag fick en liten röd påse. Det gömmer sig inte vad som helst i den här. Jävlar. Ett litet svensk care package, va? Jag vill leva i några dagar till. Mm. Det här, jag var pricken över f***en hit. Jag sitter och redigerar mina videos ett tag nu. Och ni får säga till om jag svär för mycket. Det ligger i mitt nature. Men jag svär som f***. Alltså. Jag gillar att du är till och med svår. Jag vet. Komma hem. Du är typ sugen att komma hem och liksom bygga en riktig jävla man-case.
Jag vill säga sjuka man cave grejer ju. Mm. Vart är mina jägergrejer? Mini-bear på. Snurrar man på den siffran man får, det får man ta den som. Ja, fan vart farligt. Nej, jag stänger av den här innan vi blir utkastade från den här softa butiken alltså. Det är fan inte mer spännande än så här i nappyre. Oj, då har vi... Chokladfabrik. Stänger om en timme. Vad fan ska vi till chokladfabrik? Sverige måste ju ändå ha bästa timme. Så hon är en trebarnsmorsa, hennes första Tinder-bild är hennes arsle. Jag blir en högersvarig på det här. Vi segrade. Ja, nu lämnar vi. Vi är inte med badkläder och det är inte sol. Det är inte, för svenska folk är inte det här badväder alltså. Och det blåser ju så bara utav helvete. En fågelkaka på bilen. Ja, var tillbaka i bilen då. Eller tillbaka till death trappen som jag kallar den. Andreas är bara gått. Hur fan kan det bli 100 här? Fan, jag vill fan inte ens köra 5. Tryck 100! Vad flyger ut? Jävla BF. Här, wee! Här skulle tydligen finnas ett vattenfall. Micke och Andreas, vattenfallsjägarna. Hockey make a run for it. Fy fan, kolla in det här. Parkour! Här tar vi GoPro. Det här känns som en dummi. Okej, jag dog inte idag i alla fall. Det finns man fortfarande. Jaså? Filmar du? Ja. Fy fan. I mean, what's the worst that can happen? Yeah! Ah, it's cool! Det var så hårt att jag har gjort en bakom folk. Allt för att titta. Ja, bästa outfiten, vad säger du, Micke? Keps, kalsonger och skor, ända man vill ha. Här sitter jag som en liten naken fis. Det gör han. Hej, som jag har kalsonger på mig. Fan, inte på mitt naken. Tuttarna bara jinglar i svängarna. Oj. Nu ska vi fan dra och käka. Ses där. Jag har inte kommit upp en sista gång för idag, tror jag. Det var något ställe vi hade gått förbi när vi var promenerade. Och så bara, fan, där ska vi käka någon gång. Då blir det den dagen. Yeah, I'm gonna eat two. Go. The loaded wontons. Loaded wontons, cool. Oh, shoot. Nah, all good. I wanna pour it in the big one, but it doesn't, it's too small. Like, it fits in this one, but it's just a little bit of a thing. There you go. Enjoy. That was nipa. Peter? Han bra tappade. Får vi vänta på maten då? Ja. Så,
Då har vi fått in lite käk då. Ju dyrare det är, ju mindre käk får. Jaha. Vi ska vänta på att du har fått in. Ja, jag har fan på det. Ja, men du äter. Ja. Det är ju fucking himmelrike. Det är så här, men du ser. Det är ett bryggeri. Jag kan ta med sen. När man går till toan, då ser man bryggeriet. Det var fan galet. Jag sa ju det. Jag sa ju att det var en chock. Riktiga så här bryggeritankar. Den här IPA, men uff, den var god. Lowrider. Lowrider IPA, tror jag. De brygger eget öl här, tror jag. Och de säljer. De säljer så här HB-flaskor med bärs. Jag tror fan den är jävligt god, men den är nog jävligt dyr också. Ja, den är säkert. Du kan ju visa upp dem. Vad sa jag? Nej. Blir det hela disclaimer? Var det som om KFC har varit med i Gordon Ramsay och bara presterat? Typ. Får du med honom? Ser ni proffset här? Hoppsan hejsan, det händer grejer. Vad bra umf i det här, va? Mm. Kul att ha packat med Star Wars-pinnar när jag fick ha däng. Behöver du pinnar? Nej, jag är inte. Som... Jag har de coolaste ätpinnar som är Star Wars-värd. Du trycker bara dem så blir som ett blått. Jag vet inte om jag kanske kan lägga in en bild också här för redigeringens skull. Nej, det var jag kommer ju upp i vloggen sen. Du behöver inte lägga upp det på My Story. Okej, då. När ni ser det här, då sitter jag och redigerar sista i Auckland liksom. Jag ligger ju 2 veckor efter. Ja, när de kommer se den här videon, då kommer vi vara tillbaka i Sverige. Så, liksom. Hej. Jag försöker dra ut på det taktiskt sätt så att ni får lite veckouppdatering. Mm. Nu käkar vi upp där i lugn och ro. Så... Jag har lite mat tror jag vill ha. Så stäng av den här vakanen. Ja, helvete nu. Ja, det sista ni såg, det var bryggeriet och grejer. Ja. Men det är rätt cool väg att gå till en toalett. Kolla Bettan! Nej. Bye! Special delivery. Andreas, det här snuset funkar inte för mig. Det smakar skit. Det smakar tandkräm och kostar 70 spänn. Finns bara en lösning. Bajsnus.com. Det här programmet är sponsrat av ett väldigt fint paket. Nej, det är inte sponsrat. Något jag fick betala typ 1000 spänn för det här. 900 betalar jag med frakt faktiskt. Och i Nya Zeeland får du bara chippa in 50 gram tobak. Så jag köpte 40, resten är tobaksfritt. Vi har en Lundgrens. Jag har redan varit och nallat där, okej? Okay? Döm mig inte, döm mig inte. Jag har redan varit där och gottat mig i godispåsen. Så. Farsan är från västkusten. Och vi fixat en Lundgrens västkusten. Va? Sen fick man en gratisdosa när man beställde 2 stockar. Lyft Ice Cool. Så den smakar ju säkert som den här. Och Nya Zeeland har bara en smak. Så den är jag inte jättehype för, men den var gratis. Tack och godnatt. Lyfts nya. Strawberry Bloom. Nordic Winter, va? Och det var allt. Och de har inspekterat den också, tullen. Och den fick godkänt. Men oh, vad livet känns bra nu. Skål. Tillbaka till vloggen. Nu har inte vi filmat på ett tag, tror jag inte. Och vi har tänkt att bestiga berget idag. Och jag är lite kallsvettig och mår skit. Jag har varit magsjuk i 1,5 dag. Jag vet inte ens hur det gick till. Nej. Så jag låg i sängen en hel lördag. Jag har detoxbehandling. Tvungen att ta strumpor från smutslådan också. Den här har hål i sig. Såklart du har slut på grejer.
Ja, eller så byter du aldrig strumpor. Jag har massor. Och kalsonger. Men jag köpte fel så jag har väl i alla fall nej. Låt som att du tog med dig 2 veckor mer än vad jag gjorde. jag vet inte hur mycket jag har kvar att kolla. Du kör blå då. Nej, den röda är mer på kant. Ja, men den blå är på insidan. Ja, men blå är ju mer uppe på berget kanske. Jag rekommenderar den här. Det är den man ska ta. Jävla fjolväg. Skiter jag på mig, då får du bära mig ner en halv mil. Nej. Så vi har bestämt oss för att gå en halv mil. Ja. Jag är redan kallsvettig. Känner vi god mat efter det här? Jag har faktiskt funderat på hamburgare. Det är väl det vanligaste när man är ute och hajkar. Man tänker på hamburgare. Ja. Nu blev jag glad. Jag får muta dig med burgare på pågående. Vill du gå en mil? Nej! För en hamburgare, okej. Okay. Jag ska gå en halv mil i den här jävla terrängen. Du kan ju lunka milen hemma ju. Det här är ju halva sträckan nu. Ja, men den här går ju upp och ner och kukar sig. Mm. Fan. Vi är ju jävla skog! Hur fan var det här en bra idé? Har vi något tips från coachen? Gå inte ut och hajka när ni nyss var magsjuk och hade feber. Åh, hej! Det är massa konstiga ljud här i skogen. Det är en kanin! Just nu kör vi leken inte nudda brännässlan. De är överallt med jävla brännässlan. Men det är trespassing. Det luktar barkar det här. Du, de satte ju upp 2 stängsel vid oss. Så alltså exakt andra sidan gatan där jag bodde, där hade vi får. Jag får Jurassic Park-känsla. Ja, faktiskt. Oj, fan. Japp, rakt upp hit. Det bara fortsätter också. Fuck me. Vart är Elin med sitt kakpaket? Har du död? Det bara snurrar. Yay! Det här är bilparkeringen vi kunde ta upp hit. Du missar allt det här, Olle. Då hade jag nästan hållit på att dö. Nu är vi tillbaka ner. Jag mår skit. Jag har feber. Vätskebrist. Värmeslag. Jag har gått en halv mil i berg i alla fall. Det har varit det dummaste jag gjort.